Tjenixen, god dagens, god eftermiddag, god morgon, god kväll, god förmiddag eller när ni nu tittar på det här, god lunch, god middag, god natt kanske. Och, ja, god natt, mycket väl, god natt. Det här är kycklingfarmen, kycklinggården, kycklingfarmen, kycklinggården, någonting sånt där heter det. Här är mitt torn med kycklingar. Jag håller på och kläcker ut nya järnkycklingar. Och nu ska vi se en. Här kan vi lägga ihop där, ja, precis. De här kommer att uppgradera sig själva och bli starkare för varje gång de lägger ett ägg nu. Så de har de här propertiesna på sina kycklingar. De kläcker järn när man lägger in dem i de här. Så i de här har jag just nu sådana här som kläcker bone meal. Och då går det bak då med pipes hela vägen upp här. Neråt, hitåt. In i en energy condenser som förvandlar bone meal till emeralder. Och emeralder slänger jag in i mitt EMC-system så kan jag få EMC-poäng på det. Och då kan jag hämta ut hur mycket grejer jag vill, typ i alla fall. Det jag tänkte göra idag, det är en grej som kan snabba upp hela kärleksprocessen här. Så med hjälp av en time in a bottle kan jag då få snabbare förälskningstid kan man säga. På alla de här. Jag ska lägga in lite seeds här bara. Den här kistan skickar in seeds i alla de här. Så att jag slipper lägga in i var för sig så här. I alla fall, den här är inte så dyr att göra. Utan det är liksom en klocka och det är lite diamant och lapis och sånt. Så vi gör det. Jag tror inte jag har klocka redo. Trodde jag, och så hade jag det. Och så ska vi ha guld. Var det 3 guld? Och sen var det 2 diamanter. Och en glasflaska och lapis var det. Och det är nog det som krävs tror jag för att göra en sån här. Den här kommer jag ha i mitt inventory nu. Och den kommer hela tiden ticka upp som vi ser här. För varje sekund så kommer den ticka upp. Och den kommer spara tid i flaskan som jag sen kan använda på vilket föremål jag nu vill. Eller vilken maskin jag nu vill. Jag tror den kan ligga här också. Ja precis, den kan ligga i vilket inventory slott som helst. Bara jag har den liksom ute i världen om man säger. Så om jag högerklickar sen med den på en maskin. Det här kan man kan säga att det är en maskin i alla fall. Då kommer tickspeeden på det här blocket att öka. Och då går det snabbare då. Så vi ser att det går så här fort nu. Plopp. Åh, titta. 9, 10, 9. Oh, for reals. Nu börjar det gå fort här. Så nu börjar det öka. Nu har vi snart en minut. När det har gått en minut då kan vi testa att högerklicka på den för att se hur fort det går. Jag hade väl egentligen tänkt, jag vet inte, ska vi liksom... Jag tror inte jag behöver utöka det här berget, men jag kanske måste bygga in det med någonting. Alltså, jag har haft en tanke hela tiden att jag skulle typ ha en så här fin lada liksom, där kycklingarna skulle vara, men då kommer vi bara sitta så här, jag vet inte. Det kan se snyggt ut, det kan bli kul att bygga också. Nu ska vi se, nu har jag en minut här. Vi provar att högerklicka på den här då. Boom! Jag tror det ska synas här uppe. Nej, det gjorde inte det. Men går det någon snabbare då? Kan göra det. Den kan funka precis som den skulle. 10-10-9. Grymt. Okej, okay, så när jag har fått en 10-10-10 kyckling här. Då kommer jag börja lägga in dem här istället. Så till slut har jag liksom 10-10-10. En hel stack som är 16. Och då går det jättefort sen att då kan jag få järn här istället för de här för bone mealen. Och då kan jag förvandla järnet till emerald istället. Och det är mycket smidigare för det här går otroligt långsamt. Här nere har jag en som kläcker järn, men det är liksom det är en vanlig järnkyckling, 16 stycken. Ja, skitsamma. Men vi får hitta på något kul i det här avsnittet. Vi får spara ihop lite sån här så får vi se när det har gått typ 10 minuter typ. Kan vi högerklicka på den och se hur fort det går att få dem att ha kärleksstund. Nu har det gått 10 minuter här. Och jag har samlat ihop tid. Eller 11 minuter till och med. Jag har samlat ihop tid i en flaska. Och jag har fått ihop jättemycket sån här 10-10 järnkycklingar. Så jag tänkte om vi ska speeda upp den här processen genom att bara högklicka jättemycket på dem här. Hur mycket tid har kvar nu? 3 minuter. Och nu ser det gå. Åh, oh, jäklar vad den kör nu. Det går ju skitfort. Det här funkar typ på alla block verkar som då. Funkar den även på... Nu ska vi se om vi kan lägga in massa olika såna här bone meal så här. Vi tar skitmycket bone meal. Och slänger in här. Så det går ganska fort ändå här att producera bone meal. Men om vi gör så här. Så. Ja, det går ju sjukt mycket fortare tror jag. Ja, det är sick bananas. Så det här är skitbra. Den här tiden i flaskan, det rekommenderar jag verkligen. Kolla, nu har vi liksom 16... 16,
Vi kan lägga in dem här. Här uppe. Så pussas de istället. Och det är ju 10 av 10 de här. Så att jag börjar lägga in dem här helt enkelt. Så, byter ut dem här. Det känns bra. Nu börjar vi komma igång riktigt med kycklingfarmen här. Jag skulle nog vilja samla ihop mer såna här nu. Och lägga ihop någonstans här typ. Kan jag lägga in dem. Kan vi göra skitmycket järnkycklingar. Nu har jag så mycket här. De här är bara skit egentligen. De här kan jag ju slänga ut. Den här är 10-10-9. Den vill jag inte ha ändå för att jag vill ha 10-10-10. Ska bli de perfekta järnkycklingarna. Men de här går ju långsamt. Så det här kanske man borde ändra. Om vi lägger in den där så. Då borde den pussas med den och bli bättre. Det borde vara så. Alltså det går så bra det här. Jag har gjort en sån här också. En Red Matter chauffräs. Jag kommer inte ihåg hur man gjorde med den här. Man ska trycka på C eller V här för mig. Så ska det gå skitsnabbt. För när man hugger med den här så går det så här då. Men det ska kunna gå att göra riktigt feta grejer med den här. Jag måste bara klara ut hur. Så nu har jag clearat några i options där. Just nu. Så trycker jag på V. Då kommer jag ladda upp den. Så jag kan hålla in shift och trycka på V. Och så åker den ner. Det är liksom beroende på hur stark jag vill att den här pickaxen ska vara. Jag tror dessutom att jag kan högerklicka nu. Och få bort typ ett lager. Ja, det är helt otroligt. Så jag tänkte jag skulle rensa upp här. Så jäkla fint alltså. Och det här tar liksom ingenting på någon magi eller någonting. Utan det bara funkar helt enkelt. Den är så jäkla smidig. Man får ju inte glömma att ta bort den här funktionen sen. För att den kan ju ligga kvar där. Och så förstör man typ ett helt berg när man inte vill. Jag skulle behöva göra en pickaxe också av det här. Istället för en vanlig spade. För den här kan jag inte göra på stenen där. Så istället för den här superpickaxen som jag har. Som jag autosmält på. Som inte går så jättefort. Men ganska fort ändå. Men jag skulle vilja byta ut den mot en sån här Red Matter Shovel. Men det är dyrt. Det är svindyrt. Inte ens allt smör i Småland. Så kan vi ju ha råd med det. Nu ska vi se hur det går här då. Om jag har fått de mer emeralder. Jag ska se 11. Det går ju som smort. Jag har ju som gjort en Red Matter Shovel. Och ändå så har jag nu en 500 000 EMC. För att jag har emeraldsystemet igång där. Och den här då. Yes, titta. En till stack med 10-10-10 kycklingar som kläcker järn. Suveränt! Nu höll jag på med hjälp av diverse verktyg då att helt enkelt rensa ut det här berget och bara fylla i här under så att ifall det kommer typ nu säger jag ingenting här. Ifall det kommer någonting som spränger sönder så ska inte jag ramla ner i ett stort hål bara utan det ska vara ifyllt. Så då använde jag en Diamond Wand och min eminenta Red Matter Shovel har jag använt för att ta bort hela berget här i stort sett. Så här ser det ut nu. Jag har inte fått bort stenen än eftersom jag inte har någon pickaxe. Jag har ju vanliga pickaxe med Red Matter pickaxe. Efter att fått gjort en Red Matter pickaxe så kan jag faktiskt ta bort hela berget och platta ut här. Kanske börja bygga en lada till mina kycklingar. Vi får se hur det går med det. Ska vi se om vi kan lägga i lite grejer där. Kanske. Pop. Och hur går det för den här då? 9 minuter. Ska vi testa igen att... Vilken ska vi ta nu då? Vad vill jag ha för några kycklingar? Jag vill ju ha redstone-kycklingar va? Det vore ju trevligt. Såna här. Går jättelångsamt. De här däremot. De börjar bli klara. Ska bara lägga i lite dirt där. Så vi tar dem där. Så börjar vi byta ut alla järnkycklingar mot 10-10-10 järnkycklingar. Och alla de här också mot järnkycklingar. Det var ju liksom mitt mål här. Så nu börjar det komma någonstans. Nu kommer det vara mer effektivt att göra emeralder. Så som vi ser här nu då. Så kläcker de här järn ganska snabbt. Ganska jäkla snabbt kläcker de järn. Oh Jesus, de kläcker ju typ 3 åt gången. What in the butt? Det är ju helt fantastiskt. Jag kommer få så mycket EMC. Jag kommer få hur mycket byggblock som helst. Det kommer vara creative mode när jag är klar här. Wow, okej. Okay. Så, hur mycket är nu? 732. Vad kostar en Red Matter pickaxe då?
Istället 3 stycken red matter radare plus dark matter pickaxe. Det är ganska dyrt. Där, vi får samla ihop lite mer EMC, men det kan vara värt det, för snart är det på gång. Oj, sutta ut den där. Pop. Snart är det på gång, ser du. Så, det vi kan göra är att speeda upp någon process här. Till exempel... Vänta, kläcker du 10, 10, 10 nu? Ja, just det, för att jag lägger in dem där. Då kan jag lika gärna göra så här då. Så. Så lägger vi ihop dem där också, ja. Så. Och sen lägger vi dessutom in dem... Oj. Där. Så, 16, 16. Nu kläcker de lika snabbt, de här två. Tog jag ut några? Ja, det gjorde jag. Men jag tänkte om vi skulle högerklicka och ändå liksom speeda upp processen på båda kanske. Alltså ni hör ju hur mycket de håller på här inne och snuskar sig. Det är helt sjukt. Det är sjukt. Vilken jävla fabrik. Oj, tog jag ut. Nej, då måste jag ha seeds. Finns det inga seeds kvar nu? Jo, det finns jättemycket seeds. Kul, lägga in manuellt också. Så, okej, då har vi då 3 stycken stackar med såna. Ja, det är sjukt. Snart 5 stackar. Nu har jag 5 stackar kycklingar. Då byter vi ut alla de här. Så. Och sista här då. Så kan vi lägga in... All bone meal här i och för sig. Istället för EMC-systemet så kan vi bara göra det lite automatiskt där. Så blir det emeralder av istället. För att det här... Den skapar liksom ett högre värde av allting. Än vad det redan är. Så jag skulle egentligen kunna lägga in... Jag skulle kunna investera alla diamanter jag har. För att lägga in i systemet så kan det bli mer EMC av det. Men det får bli en senare fråga. Nu ska vi lägga in alla... Jag måste nog... Det är en ny kista, jag får slänga ut dem här. För jag tror inte jag kommer att använda Bone White Chicken om jag inte ska para ihop dem med någonting. Men jag tror inte jag behöver... Behöver dem egentligen? Bone White Chicken. Para ihop med de här. Ska vi se. Grey, Iron, Light Blue, Lime, Pink, Light... Gas Theory i och för sig då. Kan vara värt. Den borde vara värd ganska mycket. 4000! För en gastår? För att... Jag får 256 för en järn. Det är gaståren vi ska göra. Blaze Rod Chicken borde vi satsa på nästa gång. Guld och lava för Blaze Rod. Okej, okay, så guld gör jag med järn och gul. Gul har jag ingen, men det kan jag skaffa genom... Fan, har en gul färg. Har ju Dandelion här. Dandelion yellow. Så. Vi kan skaffa såna ägg. Genom att vi lägger ihop de här två. Då får vi gula ägg. Och de gula äggen kan vi sutta ut här i. Då ska vi få gula kycklingar. Trodde jag. Jo, där kom den liten jäkel. Du ska in. Nej, jag hamnar utanför. Och nej då. Okej, vi fixar det. Vi tar diamantblock här. Varsågod, hoppa upp. Hoppa upp på diamantblocket. Seeds kanske. Kom nu. Jag hoppar upp då. Jag hoppar upp. Ja. Ska ni hoppa ner nu? Hoppa ner. Kom igen. Hoppa ner. Vi ska ner här. Där. Och du då? Nej, men du får klättra här istället. Hoppa upp där och så klättrar du. Kom. Så. Duktig. Så, nice. Nu ska de här få växa upp. Och det kan vi ju snabba på via seeds, va? Om vi får tag på dem. För om man matar dem med seeds, då växer de upp snabbare. Så vi kanske behöva... Utöka lite vi här, va. Redwood fence. Vi gör så här.
tar och fyller i det här hålet, va? Jag tror inte jag kommer hoppa ner där mer. Kan jag snabba upp dig med tidsflaskan? Ska se, den står på 25 sekunder nu då. Nej, det gick inte. Om jag inte kan... Jag kan sprida upp gräset. Men det går inte snabbare för det, va? Om du står på gräset. Det är bara gräset som växer snabbare, typ. Ah, jag ska inte slösa tiden på det här, kanske. Jag får nog vänta 9 sekunder helt enkelt på att du växer upp. Så ska vi fixa lite nya köklingar och så. Kommer bli skitbra. Hej, farbror zombie! Kommer du här och ska mjuka upp dina leder genom att du ska brinna lite? Precis. Aj då! Börja brinna, jävlar. Nu ska vi se hur det går för alla mina kycklingar. Jag tror att de har börjat ploppa ut ganska mycket nu, va? Jajamän, titta här, titta här. Kan vi faktiskt rensa ur hela systemet här snart? Bara få järnkycklingar. Helt makalöst fantastiskt. Lägg in lite shit här. Kan jag lägga in den? Nej. Kan jag lägga in den då? Ja, tydligen. Inte dirt heller. Jo. Järn. Ja, ja, skitsamma. Jag vill lägga in dig också. Det gick. Fast inte när jag höll in skift. Ja, skitsamma. Det här är så märkligt. Men i alla fall, vi ska byta ut alla de här mot järnkycklingar. Och det här kommer generera enorma mängder EMC. Coolio, vattenpistolio. Nu har inte jag plats för fler kycklingar i lådan, så att er slänger vi i sjön faktiskt. Ja, så får det vara. Får skylla er själva att ni är så illaluktande. Nu ska vi se vad jag skulle göra med den här gula kycklingen. Vi skulle göra... What the hell? What the hell? Varför blev ni chicken nuggets för? Kan de inte... Vänta nu. Pussades de där? Och förvandla sig till Nej, det kan de inte göra. Gunpowder chicken. Flint och sand ska det vara. Varför blev de chicken nugget? Jag vill inte ha någon chicken nugget. Men nu sprängs du... Vad händer? Barnen sprängs! Varför sprängs barn? Jag fattar inte! Jag är jätteorolig! Varför sprängs mina barn? Ja, det är helt sjukt. Jag håller på att steka upp mina barn här. Alla gula kycklingar sprängdes. Och jag vet inte varför de sprängdes. Det bara blev så. Jag är helt borta. Jag är helt lost. Jag ska göra en red matter pickaxe nu i alla fall. Så jag behöver 3 red matter. Sen behöver jag även en sån här dark matter pickaxe. Och det har jag inte råd med, märkte jag nu. Mamma mia, vad dyrt det här blir. Jag har ändå 1,5 miljon EMC. Men ändå kan jag inte ha råd med det. Men snart kommer jag ha råd med det. För jag tillverkar emeralder här. På löpande band. Vi skulle kunna som sagt investera diamantblocken där kanske. Testar. Om vi lägger in diamantblock här. Liksom all EMC jag hade försvann där. Så istället för bone meal så tar en diamant. Där ja, titta. Och då får vi... Ohohohoho! Mother trucker! Kolla vilken EMC får du då. 1,6. Okej, det var typ det vi hade, va? Eller? Vi provar en till. Det här är värd 1,6. Jag tror inte det funkar sådär, va? Det här fick ni lika mycket. Det enda som är värt egentligen, det är att förvandla bone mealen till EMC. Eller? Jag tror man fick dubbla värdet av det. Jag tror man fick sjukt mycket mer. Men jag kanske har tänkt fel, eller? Jag vet inte. Men nu börjar jag få samla på oss igen... Järnsofräsar här. Alltså, får ni slut på seeds hela tiden nu? För att ni håller på och snuskar er så satans mycket. Det är ju sjukt. Okej. Vi har haft exploderande kycklingar som fanns till nuggets. Vi har gjort järnkycklingar som bajsar emeralder nu typ i stort sett. Järnkycklingar som förvandlas till emeralder i alla fall. Det har varit ett spännande avsnitt. En spännande dag för mig. Vi får se vad som händer nästa gång.
Men jag var ju väldigt sugen på den gasttårs kycklingen. Och med hjälp av den här tid i flaska så kommer det att gå mycket snabbare att liksom föda upp dem. För då kan jag ju börja när de är jättedåliga på att kläcka skiten, och så kan jag liksom bara snabba upp den processen på sånt sätt. Skitsamma. Tack för att ni kikat. Nu ska jag kolla ut vad som ska hända nästa gång, och så vi ses i nästa avsnitt helt enkelt. Och nästa video av något annat kommer imorgon. Och om ni gillar det jag håller på med så får ni gärna klicka vidare också, för det finns en massa. Jag har gjort flera tusen videos. Det är bara att kika in skiten. Ha det bra, hej då!